quarter. Yeah. Fan, det är ingen spärr på den här. Jag fick lite smärre chock. Det var ballong. Hej då! Lastlist. Något annat det måste vi göra om. Nu. Det här tyckte jag var mest roligt. Nu räcker det. Jäklar. Det är ingen bra stängning inte. Kolla nu. Skratt. Full min där. Perfekt. Så jag har haft ny styrsystem fast fortfarande enfartsmotor. Coolt. Separat upptag. Thank you.
Thank you.